Tjenare hörni, Gustav här från Jävligt Gott. Idag så har jag fin främmande i form av Magnus Ness som har skrivit boken Vegolyftet och som också varit chefskock på Globala gymnasiet en gång till. Men vi ska snacka vego i skolan, för det här är ju ett ämne som många säkert funderar på och som det finns jättemycket debatt om. Och Magnus är en av Sveriges främsta experter på det här, så vi ska reda ut. Går det med vego i skolan? Hur går det till? Vilka utmaningarna och vilka möjligheterna? Det här är en del av en seminarieserie som jag har kört tillsammans med Gastronordmässan, som ju av förklarliga anledningar har blivit inställd. Men vi ställer om, vi ställer inte in. Så vi har tagit det vi skulle ha gjort på scenen där och flyttar det digitalt och gör en seminarieserie där vi djupdyker ner i hur gör vi hållbarare restauranger och offentliga kök på riktigt. Och en jättestor del av det är ju vego i skolan. Så haka på här nu så ska ni få veta allt ni vill veta. Kanske någonsin undrat eller behöver veta om hur man får till vego i skolan. Men Magnus, kan inte du berätta lite om liksom vad, vem är du för de som folk inte ja, vet? Ja, vem är jag? Jag har gjort en jättesnabb introduktion, men vad, ja, är vego, vad är vegolyftet? Vegolyftet är ju mitt svar på den här ständiga frågan. Hur får jag gästen att uppskatta vego? Det är väl i princip liksom, tesen. Och sen är det en väldigt komplex fråga. Men det baseras ju på, alltså jag har jobbat med vego sedan 99, så det är inte bara Globala gymnasiet, utan för det är ju ett framgångsexempel liksom, som gärna lyfts i hela Sverige. Ja, exakt. Och för att säga det, Globala gymnasiet är ju en gymnasieskola. Gymnasieskola i Stockholm. Yes. Det är runt 650 elever som äter vego varje dag. Så det är ju, vegetarisk måndag är ju inte aktuellt, utan det är ju måndag hela veckan på Globala gymnasiet. Exakt. Men ni var ju en av de första skolorna i Sverige som körde hel vego, va? Eller? Ja, absolut. Ja. Förutom kanske möjligtvis några liksom, friskolor. Någon Waldorfskola. Men även där har det inte varit helt puristiskt. Men det här har ju varit så sedan 2008. Och hur länge har du jobbat där? Sedan 2012. Ja. Så nu är jag ju frilans. Men, så senast som i år stod jag faktiskt kvar i köket. Så att vegolyftet är ju då mer eller mindre, ska man säga, en stor kökskokbok i hur man lagar vego i skolan. Det är ju 170 sidor och det är ju väldigt mycket fokus på teori. Och, för det är ju, jag vill ju reda ut liksom först och främst en hel del mindmapping så att man vet hur man ska gå in i det här. Och sen är recepten till för att illustrera och ge då en chans att realisera sin vision om att kunna liksom servera vego med en stor sån här honnör. För att det är ju inte ett problem egentligen, tycker jag, att servera god vegomat, utan det är ju det är mycket det här att ens få gästerna att komma till kantinan den dagen som det är då vego. Ja, exakt. Så springer de till McDonald's och de är tonåringar och sånt där. Ja. Så att få in dem och locka dem och liksom förföra dem med den här goda maten. Det är min alltså mission då. Ja, men exakt. Mm. Men jag tänker att i vintra så var det ju jättemycket diskussion om det här med vego i skolan i samband med att Göteborgs, en av förvaltningarna i Göteborg som hanterar det här med skolmat, gick ut med ett nytt beslut om att man inte skulle servera vegansk mat till eleverna i skolan. Mm. Och det blev ju ett riktigt rabalder. Mm. Och en av sakerna som de då, alltså grunden till det här beslutet var ju det att de upplevde att det var svårt att erbjuda näringsriktig mat till eleverna i skolan. Mm. Och att det skulle liksom, det var prioriterat och det skulle inte bli en bra grej. Mm. Och då blev det en jättestor diskussion om huruvida liksom vego i skolan ens överhuvudtaget, och då framförallt vegansk mat i skolan, ska man säga. För på Globala har ni inte bara jobbat med, bara med veganskt, men du jobbar ju mycket med både laktos och vegansk mat. Liksom. Mm, mm. Men det blev en jättestor debatt om det här med vegansk mat i skolan, om huruvida det var en bra idé eller inte. Mm. Så jag tänkte vi kan börja där. Alltså, är det en bra idé med vegansk mat i skolan? Är det möjligt? Är det, liksom, är det här någonting som några få människor bara fått för sig? Alla typ du och jag som är såhär. Eller är det här faktiskt en fullt rimlig gångbar idé? Liksom. Och varför i sådana fall? Liksom. Okay. Ja, det är flera frågor rätt. Men om vi börjar med att det är en bra idé. Ja, absolut, det är klart det. Det är inget konstigt idag. Det är ju mera framförallt i skolor som inte har, som går som Globalas väg då, att ha växtbaserat flera dagar i veckan och liksom lagt ovo två. Alltså, har man kött och fisk fortfarande så är det ju absolut inga problem. Och det är ju, sen är det så här att med vegomat så har du ju en mycket mer lättkalibrerad ekonomi. Så har du helt vego, då kan du ju verkligen flytta runt pengar hur du vill. Och behålla näringsriktigheten, ja, det går absolut. Så jag kan ju tänka mig att om man kör den här 3-1-1-metoden som en del pratar om, så här 3 vego, en kött, en fisk i veckan eller någonting sådär. Då är ju liksom, då är vego möjligheten
att liksom hitta, ja visst du kan ju ha en linssoppa för 1,20, men det ska ju vara en fest självklart. Mm. Men vad jag menar är att med bönor och om man inte använder de här substituten och sånt, så köttsubstituten, så kan du ju ha en väldigt slimmad ekonomi och fortfarande väldigt god mat. Mm. Jag tycker att det är mer stora, spännande med det. Exakt. En av de stora frågorna var ju det här med näringen. Mm. Och det måste ju du fått otroligt mycket frågor kring som liksom kock på en skola som serverar bara vegetariskt. Mm. Liksom. Kan man servera liksom 5 dagar vegansk eller laktovegetarisk mat och det är fortfarande näringsriktigt och ger barnen det de behöver för deras studier? Oh ja, det kan du göra. En av liksom, ska man säga, inte fördomarna, men en av liksom de här problematikerna handlar om kött och fisk och så, det är att vi egentligen överkonsumerar ju protein. Så den här proteinmyten, eller vad ska jag kalla det, den är inte så relevant i diskussionen. Så om vi ska gå vidare då, så handlar det kanske mer om att lära sig om hur B12 och D-vitamin och sådana förhållanden, eller omega 3 och så vidare och så vidare. Att liksom studera det här lite grann. Men egentligen så är det de stora problemen idag, det är ju liksom också att vi äter ju alldeles för mycket liksom vitt bröd, vitt ris. Mm. Det är inte som näringsfull mat när vi än... Så näringen, alltså i kött är ju inte liksom det som vi jagar oftast, utan problemet är ju oftast att hitta näring som alldeles. Ja. Så att jag skulle nog säga att dels är ju alla recepten i boken till exempel, de är ju näringsberäknade. Vi kan visa på att det finns näringsriktighet. Jag konsulterade inte bara en dietist utan flera inför boken. Mm. Och efter boken har jag också fått liksom väldigt mycket just från dietister och sådana. Men det här är väldigt spännande liksom, för att här kan vi verkligen se det som vi har pratat om. Så att jag tror egentligen att den här diskussionen när den kommer till bordet är väldigt intressant, för att den börjar liksom vinkla de här frågorna på ett helt nytt sätt. Mm. För det har hela tiden bara handlat om köttet eller inte köttet. Liksom. Nej, man tänker kanske handlar om god mat och näringsriktig mat överhuvudtaget. En grej som jag funderat på ganska mycket just i det här, det är ju det här med att man, vad man menar med näringsriktig mat. För man kan ju lätt få bilden när man pratar med om vego i skolan, och framförallt vegansk mat då, att det är skolans uppdrag att se till att eleverna får i sig alla näringsämnen de behöver under hela dagen. Och som vegan så har du ju ett behov av att äta extra B12 till exempel. Mm. Men är det egentligen skolans problem huruvida liksom en strikt vegansk elev äter B12 eller inte? Nej, det är ju det korta svaret. Så här är det ju, när vi tittar på skollunchen till exempel, om vi säger att man inte har frukost och mellisansvar, så är ju, ska det ju stå för 25% av det dagliga intaget av näring, ungefär, give or take. Resten ska du stå för själv och det ska ju då bekostas av hemmet. Så att när det gäller till exempel vegansynpunkten så är det ju upp till dig själv, eller om du är omyndig då, dina föräldrar ser till att du får då de här, B12 och D-vitamin och tillskott till exempel, att du står för dig själv. Det är inte skolans uppgift. Nej. Och det där tror jag är så jätteviktigt att slå fast, för man måste prata om näring på rätt sätt i det här fallet. Mm. Vad är egentligen näringsproblemet? Problemet är att några barn inte får i sig B12. Mm. Eller är problemet att vi kanske inte ger eleverna tillräckligt näringsrik mat så att de klarar av hela dagen i skolan? Mm. Och där är det egentligen ur ett folkhälsoperspektiv man borde titta på det. Mm. Och där är inte det nödvändigtvis alls en utmaning. Nej, alltså, för det första är ju en utmaning i skolvärlden idag, det är att få eleverna att äta mat överhuvudtaget så att de ska klara av skoldagen. Mm. Så att, lite grann den här fixeringen vid näring tycker jag vi också borde liksom, kanske inte ta bort men lätta lite på. För att det viktigaste är att få barn att äta, för det får inte hamna i sopkorgen eller vare sig av eleven eller köket. För kommer de inte så slängs det i alla fall. Så att, men näringsbiten är ju liksom så att vi har ju problem med att det är för mycket vitt mjöl, vi har ju liksom för mycket vitt ris som dessutom inte är speciellt klimatsmart. Så vi har ju liksom de här utmaningarna att titta på. Så att vego är ju egentligen inte ett problem eller ett problembarn på något sätt. Nej. Exakt, för då är det oftast bara mer fibrer, mer fullkorn, mer grönsaker. Och den här grejen att om skolan kan få barnen att äta de här, vi har ju nya mål om 500 gram frukt och grön per dag. Om skolan kan bistå med det, då har ju föräldrarna carte blanche att servera makaroner och köttbullar. Jag menar det. Så vi har ju liksom, skolans uppdrag borde kanske vara mer att fostra barnen att äta nyttigt. Men det, vi kommer in på liksom en av de andra stora utmaningarna med vego här, just det faktum att få eleverna att äta det. För det brukar ju vara den andra stora grejen som diskuteras. Alltså folk vill inte äta det här, de slänger det direkt. Som du sa där i början, att de kanske inte ens går till matsalen den dagen det är vego. Men vad har du för erfarenhet av att jobba med det då? Eller vad har du några tips till hur en kostchef eller en kökschef eller en kock
som står inför den utmaningen. En kommun som till exempel vill ha en börja med mer vego på menyn. Mm. Hur ska de kommunicera? Hur ska de jobba med det för att öka chansen att eleverna faktiskt ens testar maten? Jag tror man behöver titta på de goda exemplen då. Och jag tror det är väldigt viktigt att man tänker att vegodagen ska vara en väldigt attraktiv dag. Mm. Det är ju dagen som jag tycker man går, det är all in på liksom fest och färg och liksom kanske en temavecka eller någonting. Det finns ju till exempel ett lyckat exempel på streetfoodveckor. Man har gjort helt veganska streetfoodveckor till exempel. Mm. Jag tror det var uppe i Karlstad man gjorde det. Och då fick man en enorm tillströmning. Mm. Så jag tror att det viktigaste nyckeln till det hela är att få bort fördomen om vegomaten. Att det här är inget konstigt, det kan vara precis lika gott, du liksom får i dig näring, allt det där. Att få upplevelsen, då kommer ju liksom, då kan du ju liksom nagga ner det här motståndet. Mm. För jag ser ju inte motståndet som något annat än liksom väldigt, inte bara fördomsbaserat, men det är liksom brist på goda exempel för att ge belackarna lite liksom jo, så här, absolut. Och så då tror jag det är viktigt att få in dem, testa så att man satsar på det helt enkelt. Så att det kräver lite tänk, men det ger ju så mycket mer igen. Mm. För det är liksom ett lyft för folkhälsan, absolut. Jag har ju upplevt, jag har jobbat jättemycket just med det här med att få, hur ska man prata om vegomaten? Liksom. Jag tror att det där är så jäkla viktigt att komma ihåg det där. Mm. Att om du tittar på genomsnittspersonen, nu kanske inte de här ungdomarna har det problemet, men lärarna och föräldrarna har ju absolut det. Säg att de i snitt kanske är 35-45 år. Mm. Bara för 5-10 år sedan var ju vego väldigt mycket svårare att laga och väldigt mycket mer begränsat i utbudet. Mm. Och då får man ju räkna med att de flesta människorna har ganska negativa erfarenheter av vego. Det kanske var den där broccoligratängen i skolan, eller det kanske var liksom någon bok med liksom cornfärs eller vad det nu var. Ja, liksom. Nej, men det är morotsräs i Waldorfskolan har jag mött alla som, det är en vattendelare. Så att, det är ju inte konstigt att folk har snäva bilder av vad vego kan vara för någonting. Och det tror jag också är jätteviktigt att kommunicera kring. Precis, ja, men där kan jag ju dig en liksom vattenproblem, men cred för att du har gjort ett väldigt stort arbete med att lyfta fram just själva husmansaspekten. För den tror jag finns, och jag tror också att det gäller att jobba med känd igen smaker och det här att inte gå ut i för luddiga vatten och göra konstiga kreationer. Nej, det blir bara en massa grytor med olika grönsaker och ballväxter. Ja, men precis. Det är ingen som vill ha det. Och framförallt små barn till exempel gillar ju inte blandad kost. Så att man liksom har med små grejer. Utan det ska gärna vara lite, lite så här same same och sådär. Ja. Och bitar av allting som man ser. Så jag tror det är väldigt viktigt att gå in i det här lite på en pö också. Att man inte tar en hel omvändning från en natt och nu, så här, nu har vi blivit en vegansk kommun. Ja, men jag menar det. Och det finns ju massvis med rätter som kan veganiseras eller vegofieras utan större problem. Om du tar korvstroganoff eller tacos eller kebab på form av färs eller vad det nu ska vara. Alltså det är hur mycket som helst där man kan liksom bara sänka tröskeln. Börja med favoriterna. Men en bolognese, tacos, liksom. Ja, lasagne. Börja med liksom, hold them in. Liksom. Ja, det, jag menar det. Det är också vegan. Det har alltid varit en strategi. Liksom. Ja. För det är ju också det att det är så du får acceptans. Det är ju bara genom att du bevisar. Så det handlar om att, tips är att kanske gå lite all in med kalorierna och fettet när det gäller vegomaten. För det köttet innehåller ju mer fett än vad vegokött gör. Ja, exakt. Du får ju tillsätta det. Så att du alltid har lite olivolja eller någonting att slå i. Det är inget fel i det. Nej. Du kan absolut göra det. För det är väldigt viktigt att det liksom, fett är en smakbärare. Mm. Se till att det är gott. Liksom, att det är crème fraîche eller vad det nu. När du lägger det så lägger du på vegodagen. Det ska vara fest. Ja, herregud. Alltså, jag håller med. Men om man tänker att vi nu har gjort något litet case om att det är möjligt att äta den här maten. Om man serverar den bra. Men varför borde kommuner bry sig egentligen? För jag upplever att diskussionen lätt fastnar i, åtminstone upplever jag det, i att ena sidan står och pratar om att vi har ingen skyldighet att servera specialkost till de här 5 eller 15 eleverna som det kan vara i en mindre kommun, bara för att de har fått för sin fix idé. Och sen så är det liksom, det blir argumentet från ena sidan om varför vegansk mat inte behövs. Det finns ju ändå laktovo varje dag. Medans andra sidan kanske mer argumenterar för hälsa eller klimat eller vad det nu ska vara, eller sin rätt att äta den här maten. Och det kan lätt bli, men vad upplever du är liksom de främsta argumenten som faktiskt går hem för varför man borde äta? Precis, det går hem lite olika lägen. Men om jag tänker på, om man tittar på ur kocksynpunkt, så är ju liksom att hitta de här perfekta alla kan äta rätterna som är både vegan, glutenfria och såna här saker. Och de finns, jag lovar det.
bland annat där. Men det är ju det att det gör ju specialkosthanteringen så mycket enklare. Mm. Det är ju oftast det som alla kockar vill gå mot istället för 76 specialkostmenyer. Ja, så måste du ju hitta någon gemensam nämnare meny. Det är en grej, simplicity. Sen har du ju ur kostekonom-aspekten så är det ju, men herregud, vego är ju så mycket mer lättkalibrerad ekonomi. Du kan flytta runt pengar från den här 1,20 kronors linssoppan till Umfajitas-festen på fredagen eller vad du nu har. Så är det såklart så att du har ju enormt mycket mer makt över styrningen på ekonomin. För om du har bestämt dig för att det ska bara vara MSC-märkt fisk och det ska vara viltkött och ekologisk kyckling som knappt går att hitta till skola, nästan till omöjligt skulle jag vilja säga. Eller det går, men inte de, jag tänker en stor kommun, det finns inte så mycket bosatt kyckling och sånt. Va? Nej. Så då är det ju mycket enklare. Så då får du ju en helt annan flödeshantering och det kan påverka ekonomin. Framförallt i dessa tider, vi kanske står inför någon form av problem med råvaruförsörjning etc. Tack vare dessa tider. Så att jag skulle säga, ja, och sen ska vi äta mer ekologiskt och vi ska äta mer närproducerat. Alla de värdena är ju dyra. Alltså det är ju dyrt att ha närodlad ekologisk mat av hög kvalitet. Och det är mycket, mycket lättare att få tag på närodlade ekologiska morötter. Du kan ju realisera i princip vad vi kan säga då, du kan alltså realisera specialkostmålen, du kan realisera de ekonomiska målen och klimatmålen. Allt i ett. Så det är ju vego inbjuder ju till detta och då är ju vårt budskap här till er, det är ju självklart att det är helt genomförbart. Ja, men exakt. Och framförallt med relativt små insatser också. För det är ju det som är, om du tittar på jämförelsen med till exempel byta ut kommunens bilpark mot elbilar eller liknande, för att det är en klimatinsats. Det kostar ju skjortan. Du måste ju köpa liksom bilar för 20 miljoner. Medan om du bestämmer dig för att nu ska vi satsa på 3 dagar vego i den offentliga verksamheten, så kräver det lite utbildning, kanske några nya inköp, men du kan ju vara igång med det här inom en vecka och liksom iterera dig fram till liksom resultat och du får liksom påverkan på en gång. Så är det ju. Och det som jag tog hänsyn till när jag skrev till exempel Vegolyftets kokbok, det var ju det att jag tittade igenom och hade tittat igenom så många olika anbud i kommunerna, så att jag visste ungefär hur ser Sveriges snittanbud ut? Vad är det för katalog vi har att utgå från? Och det är ju genomförbart även inom de mest snäva ramarna faktiskt. Det är det ju, men det blir ännu roligare om du har en kostchef eller ekonom som verkligen, eller ja, det är inte ekonomer, men anbudsenhet då i din kommun som har liksom hittat lite roligare saker och lyssnat in det här. Vad upplever du liksom att om kommunen bara började med de här 3 sakerna? Så. Alltså allting finns ju på plats, men jag skulle säga att när det gäller typ, om vi tar uppifrån och ner då, så är det väl så att dels behöver ju då den politiska viljan finnas. Och att man inser då vinsten som du belöst med att man visar att man gör ett folkhälsolyft och att man gör också ett klimatmål anpassat. Alltså att man har, ja, vi uppfyller normen. Sen om vi går neråt då i kedjan så hittar vi då kostchefer och anbudsenheter och rektorer och sådana saker. Och det här behöver ju också finnas en vilja. Men det är ju egentligen här som viljan finns ju där, men det är här nere du har liksom, tar ansats. Så där behöver det ju finnas då anbudskompetens. Du behöver ju veta vad du ska köpa in för saker om du vill förändra någonting. Som sagt, vi har sagt att, och fastställt att det mesta finns på plats. Men behöver du komplettera så är det här. Du behöver veta vad du gör. Sen är det ju det här, om vi går ett steg neråt, så har vi kockarna. Där har du ju kompetensen. Men det är lite grann som med en, vad ska vi ta, vilket redskap som helst, så är det ju så att det är hur du använder det. Och jag tror att många kockar blir förelämpade när man säger så här, ni måste ha fortbildning. Så här, men vi kan ju det här. Så handlar det väldigt mycket om att få ge kockarna lite friare tyglar också. De måste känna att det finns en glädje i att testa nya saker. Och att få släppa loss sin kreativitet. Det tror jag är jätteviktigt. För att jag tycker ju skola överlag är på väg åt det hållet. Att det håller på att bli en restaurang. Ja, det är väldigt här. Mycket. Nu pratar man ju om skolkockar, inte mattant. Ja, precis. Det händer väldigt mycket. Så ge dem mer fria tyglar inom vissa ramar såklart. Och jag vet ju att Livsmedelsverket till exempel har ju redan fastställt att vego och veganmat till barn är okej. De har också börjat diskutera hur vi liksom ska belysa vilka möjligheter som faktiskt finns. Så här efterlyser jag kanske att man går ut med lite bättre, vad ska man säga, direktiv då för att... Vi ska runda av där. Jag vill ju dock säga att det finns ju faktiskt hjälp att få kring det här. Inte minst från Magnus med hans fantastiska bok.
Men som ni kanske vet så jag har ju precis släppt en serie nu med 3 stycken till att börja med kurser som är webbaserade för skolor, för restauranger som vill komma igång med att laga medvägsbaserad mat. Och det roliga är att Magnus ska ju faktiskt också släppa kurser under Jävligt Gott Academies paraply. Där han kommer ta kunskapen om just det här från vägolyftet och göra den enkelt tillgänglig för skolor och kostchefer och kökschefer där ute. Så det finns hjälp att få om man är intresserad av det här. Så att inom kort så kommer det webbkurser, det finns kokboken och både Magnus och jag håller ju föreläsningar och utbildningar om det här redan idag. Yes. Så att, men med det sagt, ni kan läsa mer om våra kurser på jävligtgott.se. Där under rubriken Jävligt Gott Academy så kommer det finnas. Magnus kurser kommer komma innan sommaren. Här kommer de första kurserna dyka upp. Mina finns redan där. Om ni vill se fler av de här seminarieserna där vi diskuterar vego i skolan och hållbarhet på restaurang, så finns det på Gastronords hemsida och på Jävligt Gotts hemsida. Tills dess, ni får ha det så fint. Det kommer fler avsnitt. Ha det jättebra. Hej då.